Men det skulle inte regna. Antagligen hade vi tur och det regnade inte. Vad fan och jag det? Har ERS... någon komponent i en sliten motor. What the fuck, Magnussen? Han slängde bara rakt på min linje. Jag vet. I en sliten motor. What the fuck, Magnussen? Han slängde bara rakt på min linje. Jag vet.